Hallå där, kött och blåbär. God dagens. Det känns ju som att vi har varit här i Filippinerna en hel månad. Mot nya äventyr. Dags att byta land. Tyvärr kommer vi inte hem till Sverige, men det är ju helt annan femma. Så vi får se vart vi hamnar. Många av er vet, många vet inte. Jag kommer sakna det här stället. Försäljare, massage, vatten. Paraplydrinkar. Ja, fan, alltså det är mycket. Ja, vi ska lämna väskorna nu här på receptionen, så får vi dra och käka frukost. Sen iväg till flygplatsen. Så taggar vi 9 timmar total flygtid. 14, fy helvete. Ja. Tja. Hej! Hallå där! Ni kan få en tatueringsuppdatering. Den har läkt fint. Hon ser bra ut. Hon kommer bli lite hårig när jag får. Ja, ja. Nu ska vi käka. Sen drar vi till flygplats. Hej. Hej då Boracay. Hej då stränder. Hej då försäljare. Hej då god mat. Hej då massage. Nej. Har jag inget mer att säga nu, så kör vi ett montage och så ser vi i nästa destination. Hej! Ett nytt koncept vi kör. Det är Måste berätta varför det händer. Det är inte någonting. Vi har inte käkat någonting. Vi har problem med flyg och allting. Vi har käkat på jättemånga timmar. Nej, och så har vi bara sprang genom taxfree och in på planet. Och så trodde vi skulle få mat, men vi har inte fått mat. Nej. Så nu måste vi köpa mat. Och ja, det är bingobricka. Det finns inte mycket att välja, så vi ska köra matkomas bingobricka. Chicken and beef. Yes. Chicken and beef. I take the seafood and the spicy seafood. Four. Yep. How do we get you to come back later? Have another one in 2 hours before arrival time. Okay, 2 hours. We're just going to stop now. Are you going to pay in cash? Yes. Yeah. Because we're not accepting card. We have a lot of pieces, so. Oh. We need to do something. Vill du ha en Cola Zero? Vill du ha någon? Ja, jag kan ta Cola Zero och sen ge mig något annat spännande. One Sprite. Ta en av varje. Ja, ska vi ta en av varje? Ja, jag kör en av varje. Kan vi take one pitch? Let's go. Jag tror den här får duga. Nope, we are hungry. I really want to get the difference. Are you just sure like getting it back or what? How much is it then? Maybe you want the bag? No, it's... Should I pay for it? Oh, how much is it? Is that all? For now. Yeah, for now. Okay. Total of 1,200. Yeah. Jävlar, du betalar. Och du klagar på varför du inte har pengar. Ja, vad fick vi med då? Cola. Sprite. Gatorade. Apelsinajuice. Sen har du dina nudlar. Chicken noodle. Beef noodle.
like seafood och vanlig seafood. Sen har vi bacon cheese, adobo herb bun, white chocolate bar, cheese roll, den vill jag ha. Var... Lemon cheese twist, det var din. Ja, det var min. Sen har vi kakor. Oh. Det var väl det. Det är rätt mycket kvar på menyn, men vi är på ett flyg. Det finns liksom inte plats. Vi ska flyga 8 timmar, så vi har gått om tid. Vi fick lite blickar på oss, men det gör ingenting. De trodde vi skämtade, men vi är dött seriösa. Vi har bara börjat. Våra torra bröd och våra nudlar nu. Det är fint med toppbröd. Man doppar det i nudlarna. Ja. Det är en bit att beta av. Ja, lite. Spicy seafood är klar. Kaka. Jag vill ha kaka. Nudel nummer 2. Sen har vi kakorna kvar. Ja. Vi har lagt till grejer i bingobrickan. Men det var ingen bra idé, för jag var så jävla trött. Och vi sovit i 5 timmar. Har vi lagt till i kort. Vatten, Pringles. Den där jävla kuken. Nu landar vi skit. Då är vi i Nya Zeeland då.